Men sen somnade jag och bara typ inte så många timmar senare så vaknade jag lite efter gryningen liksom. Det har hunnit bli ljust men innan soluppgång så att säga. Och så vaknade jag av. Någonting i den stilen liksom. Bara wow. De är fortfarande kvar tänker jag liksom. Och ylar inte så långt härifrån. Så jag är ganska snabb på med kläder och snabbt på benen och liksom söker runt i skogen. Går runt en timme, ser ingenting. Inga tecken på dem. Sen på vägen tillbaka till lägerplatsen då får jag se något som rör sig bakom en liten gran. I övrigt så är det lite så här öppen ung björkskog liksom. Och så rätt vad det är så kommer så ser jag att det är två vargar inne bland snåren liksom. Och den ena av dem som är ganska rejält stor. Alltså väldigt kraftig och muskulös. Han kommer gåendes rakt fram till mig. På cirka 6 meters håll stannar han upp. Och han bara tittar liksom bara någon sekund så ser han mig i ögonen så här. Och sen bara nosar han runt i marken. Det är som att han följer något luktspår liksom. Och så bara lunkar han vidare helt lugnt som om ingenting hade hänt. Som att det var helt normalt att möta mig i skogen liksom.